Finish it, get another bitch. Got a riding dick screaming hee haw. Make me proud, girl, you a cowgirl. Did a handstand, I'm like, wow, girl, got me fucking her upside down. Ooh, ooh, wow, wow, yeah, we on dumb. Finish it, get another bitch. Jag måste duka. Ser du mig? Jag vet inte. Det har ju tagit helt av med coronaviruset. Och ja, folk är rädda, jag är rädd också. Och jag hade lite ont i höften idag och så känt lite sån sticking här bak i rygg, nedre del av ryggen. Och så har man känt lite sån klöa i halsen och man blir lite sån paranoid. Och så började jag se lite på några såna här YouTube-videoer och lite sånt då. Och det var ju det ena var ju det med D-vitamin. Att det han doktorn sa var det att D-vitaminer var bästa kur, eller var i hvert fall en väldigt bra medicin mot corona. Och så sa han att det var väl en grund till att man har influensa och sånt om vintern och inte om sommaren. Så, och nu är ju vädret blivit väldigt fint. Nu har vi väldigt gott vär här på Östlandet. Så ja. Vi över den. Så därför häver jag mig av på kroppen. Men som du ser, alltså jag ska bruka den här tiden till något gott också. Så nu blir ju träning. Jag blir ju också träna mycket mer än det jag har gjort förr. Alltså kroppen min ska liksom stramma sig upp och bli. Det ser aldrig. Och mycket mer markerade muskler än det jag har nu. Och så ska ju sola liksom göra mig bronsebrun så att jag får masse D-vitaminer. Det är lite sån enkel träning ute. Det ser kanske lite tajt ut. Jag vet inte. Olylie Bøn, min samboer, syns jag ser tajt ut. Men jag står ute på trampolinen här och hoppar. Och många naboer kan se mig. Men samtidigt så är det ju mer behagelig å trene ute. Det kom mye bedre den videoen hadde vært hvis jeg var en kvinne med store pupper og jeg hadde hoppet på trampolina sånn her. Bum, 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 bum. Hva du sier? Hva du sa, Lille Ben? Ok, kan dere to snakke noe fra fag i fuglekløvene? Ok. Men se vad jag fann! Oj, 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 så heldig du var. Det kan jag göra samma. Ja. Sån, ja. Kan du hålla roligt? Ja. Men hur ska du hålla på den? Ja. Jag vet inte när jag ska upp. Du måste hitta. Ja, bara fyllt på. Du satsar väl på. Först så går man hit. Ja. Tar man den. Och... Och jag vill ha sked långt upp i tre. Kan jag visa dig? Och här är ett sted. Ja, det var fint. Ja. Kan jag visa dig var det långt upp i tre? Ja. Det er det som er det fine, at her kommer det jo da, til høsten så blir det jo masse frukt her. Epler. Epler. Først fordi du skal opp. Åja, dere har vært her også, eller? Ja, selvfølgelig. Usikker, men folk har jo ikke lov å være på hytten sine så lenger. Så de fleste er vel hjemme, eller på jobb. Ja. Sånn, flink Liliane. Og du, viser meg hvor du kommer ut. Nei, søt. Oj, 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 där kommer då. Ja, då får jag sprinka. Kommer det så kommer massa fåglar efter vart. Här kommer det. Snart kan du se hvor det är. Men kan du bära mig ner, pappa? Ja, det kan jag. Jag tror jag klarar det. Klarar du det på egen hand? Ja. Ja, det är ju det bästa då. Sån, där var du nere. Nu upp. Låt. Oj! Se! Pappa, ja, jag kan bubblor! Se! Ja, det har du. Oj, oj, oj. Där! Där. En liten någonting. Där är den! Oj, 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 där ja. Så. Jag blåser den. Ja! Oj, oj! Oj, där ja. Njuter det, Isabella. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Någon dit.